Nej, men jag syns det har gått väldigt bra. Tycker vi spelade någon bra match. Någon tuff match senast mot Malmö. Men vi blir bättre och bättre. Vad var känslorna efter den matchen? Att ni ändå hade gjort en bra insats? Ja, alltså Malmö är ett bra lag. Och jag tycker vi gör en bra match. Vi spelar okej. Men ja, vi tappar matchen, men ja, där är många positiva ting som är. Man säger att ni gör en bra match, för ja. Ni försvarar er bra, ja. Men samtidigt så har ni inte så mycket framåt. Nej, det är riktigt. Vi måste bli bättre på den sista halva och skapa många chanser, men jag tycker det blir bättre. Vilket ansvar har ni där bak, mittbackarna, för uppspelen och att det faktiskt funkar framåt? Ja, de har såklart ett ansvar, men, ja. Men det är alles ansvar. Det är alla ihop som måste bli bättre på den sista halva. Ja. Ja, Malmö-matchen är passé, även om Fredrik Hellstrup, nyligen fyllda 22 år, tycker att det finns positiva saker att ta med sig från den insatsen. Den danska mittbacken har spelat samtliga matcher för HIF så här långt, och frågan är inte i Henrik Larssons uttagningar om han ska spela eller inte, det är mer frågan om vem som ska ta platsen bredvid honom. Om nu inte han får ta steget ut till vänster och täcka upp för Jere Urnen, som är skadad och missar matchen mot Gävle. Vad säger då Fredrik Hellstrup själv om att komma från ingenstans och norpa åt sig en ordinarie plats direkt? Nej, jag är såklart glad för att Henke har givit mig chansen, men jag tror på mig själv och jag vet också vad jag kan, och jag syns att jag har fått bevisat att jag är en bra spelare. Du har spelat med lite olika sällskap där bak. Nu är Peter Larsson tillbaka också, vill in i laget. Vad är skillnaden med att spela Viktor och Peter och någon annan? Nej, men det är sådan sett lika mycket vem det är. Det spelar ingen roll vem som spelar. Jag försöker bara göra mitt bästa, och det är sådan sett lika mycket var jag spelar eller vem där spelar vid sidan av mig eller var jag spelar. Så. Fredrik Hellstrup Jensen, som han egentligen heter, bor fortfarande hemma i Danmark och tänker fortsätta med det. Han studerar juridik vid sidan om fotbollen. Jag bor i Danmark och pendlar för Köpenhamn varje dag. Så. Men det fungerar fint, att det är inga problem med det. Hur får du tiden att gå på tåget och båten? Ja, jag läser, jag studerar. Ja, så där kan jag bo någon tid där. Vad ska du bli då när du blir stor? Ja, fotbollsspelare. Men det är bra med den juridiska kunskapen också? Ja, precis. Det är bra supplement till fotboll. Men första prioritet är fotboll. Gävle väntar nu, ett lag som blandat och gett och förlorade senast med 5-1 mot Djurgården. Men det finns faror, bland annat har man ju ett vasst anfallspar med Dio Williams och Johan Oremo. Fredrik Hellstrup, han är övertygad om att HIF vinner, bara man gör jobbet. Nej, men jag tror på vårt lag, och jag är säker på att hvis vi gör vårt ting, så kan vi efter matchen ha ett smil på läppen. Vad vet du om Gävle? Jag vet inte så mycket om Gävle, det måste jag vara ärlig att säga. Jag vet inte så mycket. Nej. Och publiken, nu får ni er hemmaklack bakom målet. De kommer fylla hela kortsidan där, det tänkt mot Gävle. Vad betyder det att få hemmafansen på kortsidan? Det betyder otroligt mycket. Det gör det. Det ger oss ett extra boost till matcherna. Så jag hoppas att se så många HIF-fans som möjligt. Vad säger du annars om du jämför hemmamatcherna här med publik jämfört med i Danmark som du är van vid? Det är mycket bättre stötte för supporterna. Det är fler människor än där i Danmark, så det är mycket positivt.